Riksfms Bingolotto. En nyladdad vinstvägg med massor av färgfemmor och miljoner. På scen, Chris Lindberg. Och här kommer han, bingocharmören själv, Janne Dutten Bilund. Guldregn redan, tänk så fantastiskt. Välkomna till Bingolotto. Smällde i örat på några i publiken riktigt nära där. Ni ska vara hjärtligt välkomna i alla fall. Ikväll så är det någon av er där hemma som kommer att få stanna miljonhjulet. Kolla på den här rackaren. Det är ju frispelet så småningom. 1 miljon står på spel. Det finns bilar och mycket annat smått och gott också. Mest stort måste man ju villigt erkänna. Miljonhjulet alltså. Och redan nu ska jag ge er hemma chansen också. Kolla på de här bilderna att vinna en resa. Ni kan själv välja vilken ni vill ringa in på. Det är matresa till Paris. Det är Mallorca. Eller så är det Hurtigrutten. Välj den telefonnummer som hör till vilken resa och ring in. Ring in en gång, flera gånger. Spelar ingen roll. Värdet är 30 000 kronor. Och sitter du hemma nu och tänker, fan, man skulle haft en lott ändå så man kunde ringa in på den här och chansen på miljonhjulet. Hoppet är inte ute. Är du en modern människa som dina barn och mina barn, då kan du ladda ner Bingolotto-appen och spela direkt med oss här där vi kör igång om några minuter. Eller så gör du som jag, går in på bingolotto.se och där kan du själv skriva ut din lott eller så duttar du direkt på skärmen.